Hur kommer samhället förändras de närmaste decennierna? Vilka branscher kommer växa och vilka nya yrken kommer utvecklas? Vi vet inte vilken värld våra barn kommer att mötas av när de lämnar skolan. I rektorsområdet Tätort Väster arbetar vi för att rusta barn och elever inför framtiden. Här är det fokus på att utveckla elevernas digitala kompetens och självledarskap. I Tätort Väster har vi ett helhetsperspektiv på hälsa och lärande. Vi använder digital transformation för att ta lärande till nästa nivå, samtidigt som vi problematiserar kring den snabba digitala utvecklingen och de fördelar samt eventuella risker den medför. Både i förskolan och i skolan använder vi digitala verktyg som gör det roligt att lära, samtidigt som barn och elever blir bekanta med tekniska lösningar som kommer vara en del av deras framtid. Greenscreens, 3D-skrivare och robotar är en naturlig del i våra verksamheter. Rörelse och återhämtning är dagliga inslag för alla, från förskolebarn till niondeklassare. Med hjälp av Active Floor kan vi kombinera rörelse och lärande. Genom lek skapar vi engagemang och rörelseelementen vävs in i undervisningen. Maten spelar en viktig roll i våra förberedelser inför framtiden. Hälsosamma måltider och en inbjudande måltidsmiljö är prioriterade inslag i alla våra verksamheter. I skolan kan alla elever som vill få äta frukost tillsammans innan skoldagens lektioner startar. Välkommen till Tätort Väster, där vi skapar lärande för framtiden genom innovation i samtiden.